Innan vi kör igång den här låten. Nej, videon. Innan vi kör igång den här videon vill jag bara säga att ni är bäst. Och glöm inte att gå in på tommelmärken.se så att ni kan köpa sprudlande fina tröjor till fantastiska priser. Och nu kör vi igång. Roblox galnaste värld. Det vi ser är en jätte som går runt och dödar allt och alla inne på den här servern. Och där borta har vi en plåt Niklas som... Åh nej! De fightas borta! Nej! Plåt Niklas! Nej! Så jag tänkte att vi i den här videon skulle ta oss efter vad man kan göra här för någonting. Vänta, åker man fortare? Ja, det gör man. Okej. Ooh, vänta, vad är det här för någonting? Hallå? Vakta! Vänta, jag vill också vara en sån där robotgrej. Vänta, hur blir man det? Okej, jag har kommit in till något rum här. Vad är det här för någonting? Vad händer när man går här? Som sagt, jag vet inte riktigt vad man kan göra i det här spelet. Ej! Sluta följa efter mig! Vänta, kan jag slå den här killen? Okej, jag blir just förföljd av folk här. Jag tror det följer mig. Blast! Okej, där kan det ligga. Glöm inte att trycka på subscribe också när den ändå ligger där. Vänta, är det okej? Okay? Ursäkta? Hallå? Åh oh, nej, de dog! Okej, jag har full koll på vad jag gör. Lalalala. Jag försöker göra lite första hjälpen här så de vaknar till liv. Hallå? Vänta, kan vi lägga henne på ett sånt här band? Den här gröna... Vänta, vi ska se här. Kan jag få henne till den här gröna här borta? Ja, hon är nära nu. Nej! Vänta, okej, jag kommer upp igen. Okej, bra. Jag håller på att jobba på en grej här. Sluta. Ja, kolla, hon kommer snart åka på den här. Snälla. Ja, titta! Hon flyger iväg. Bye, bye! Oh, kolla in det här spelet, mina vänner. Vad? Flygplan där uppe. Okej, det måste vi kolla på sen. Men man kan spela det här spelet här uppe. Man ska ramla ner för den här och så ska man komma in i mitten. Vi måste ta reda på hur man spelar det bara. Jag vet inte riktigt om det här är rätt sätt att göra det här på. Men jag hittar inget annat sätt att ta sig upp för det här spelet. Så jag, jag klättrar upp här. Då kör vi! Nej! Okej, vi ska försöka... Vad är det som händer? Okej, nu händer så. Vänta, vi ska landa i mitten! Ja! Congratulations! Du vann absolut ingenting. Hörrni, titta på mig här nere, okej? Titta på mig nu, jag ska åka ner från den här rampen. Och ett och två och tre! Okej, vad borde jag inte gjort? Det ska bli något väldigt spännande här. Vad är det där? Okej, bort! Jag ser det stora där. Jag förstod först inte. Okej, rör mig inte! Vad gör han där nu? Vad gör han där? Vi måste hoppa... De slog ner mig! Vad är det här för taskigt? Vänta, vi hoppar upp han. Vi måste rädda honom. Okej. Nu har det blivit dags att skaffa Tommels egen merch! Du kan köpa tröjor, muggar, kepsar och massa annat! Det finns att köpa på tommelmerch.se. Sådär, vi lyckades rädda honom. Men vänta nu, hur kan han vara så stor? Jag vill också vara så stor. Okej, jag har några följare här. Okej, ska se här, de skriver massa jättefina saker till mig här. Men jag ska beordra dem. Jag beordrar er att hoppa in i kanonen och flyga iväg. Okej? Okay? Nej, inte slå mig. Okej, jag kan slå er. Jag kan själv hoppa in. Om det ska vara så svårt, kan jag visa. Vänta, nu har den här väggen också. Vi ska se här att mina följare hoppar in. Hoppa in, jag kan. Där kommer den så stor igen. Okej, han flyger upp till månen. På tal om månen, kolla hur högt det här är. Hur hög den här byggnaden är. Vi borde egentligen gå upp där och kika vad som finns på toppen. Okej, jag har alltså lyckats saga mig upp hela vägen hit nu. Vi ska nu se vad som händer om han ramlar ner här. Vänta lite. Vänta en grej. Vad är det här för någonting? Här kan jag skriva in ju! Size 3! Okej! Vänta, man kan springa snabbare också! Attack on Titan! Vad betyder det ens? Jag vet inte riktigt. Jag fattar ingenting just nu. Men vi köper det här. Vad händer om jag trycker in en större siffra? Okej, det funkar inte riktigt. Kolla vad cool jag är just nu! Okej, det här är bland det coolaste jag sett! Men nu kan vi alltså då aktivera Ragdoll! Nu hoppar jag! Nej, jag hoppar för högt! Okej, vi testar det där igen. Nu vet jag inte riktigt vad som hände här, men vi hamnade upp i ett krigsplan. Och jag är lite för stor för det här. Vi skulle behöva minska oss, tror jag. Okej, vi ska se här. Är det vi som... Okej, kan de ta mig... Kan de ta mig med där nere? Snälla, typ nu... nej, inte igen! Okej, mina vänner, det finns bara en sak att göra just nu. Och det är... Vänta, varför jag är mycket mindre än alla? Ser ni? Jag är typ minst på hela... jag är jätteliten! Vänta, kan jag slå ner den där? Blask!
Vänta, är jag för liten för att kunna slåss eller? Vi måste göra oss själva större. Okej, nu är det mycket bättre. Kan vi slå folk nu? Okej. Man kanske bara kan fightas om sin egen storlek. Hej hörni! Titaner där borta! Här ska ni få så ni fiser! Okej, det går inget bra det här. Vänta. Bara för att bli luft. Sådär ja. Okej, jag kommer få en riktigt sprudlande grej. Ser ni de där stora giganterna som är där borta? De är stora. De är extremt stora, mina vänner. Och man kan bara vara två sådana inne på servern på samma gång. Men så här är det. Jag kan faktiskt köpa till en Game Pass som gör att jag är en Titan. Så där. Okej, fantastiskt. Det ska du se. Kan jag klicka i att jag är den? Oh my god. Okej. Jag blev ganska stor, det måste jag erkänna. Det vi ska göra nu är att köpa till någonting mer här också. Man kan köpa till något som heter Bomb. Kostar 50 Robux. Okej, jag vet inte vad det är, men vi tar den. Och så kan man också köpa något som heter Yeet. Okej. Yeet. Okej, blir man en get då eller? Vad är det som händer? Jag vet inte. Åtta ska man trycka på då. Vad är det för någonting? Okej. Vi ska se här. Jag köpte till bomb. Vi ska se här. Vart la jag bomben då? Kan man lägga en bomb här då? Och jag lägger bomben bakom att... Spräng alla! Okej, så det betyder att vi kan gå runt här. Okej, kom hit nu! Kom hit alla mina fans! Hello! Okej, vi ska se här nu. Vi ska locka hit alla mina fans, okej? Jag ska skriva en grej här. Kom hit alla mina fans! Ni ska få en present av mig! Inget hände! Okej, vi måste testa igen. Vi slänger ut den här. Okej, vad är det för mening? Han bombade ingenting... Oh, nej! Vi ska plocka upp någon här. Så, den här ska vi plocka upp. Okej, det går så bra det här. Vi ska se. Jag fick upp han! Jag har en tom kopia i handen! Nu vill jag bara äta den! Vänta, vad är det som händer? Jag tror att de sprängde mig. Nej! Det här är alldeles faktiskt mitt bästa. Jag kommer landa på dem. Okej, jag ska krossa mina fans! Spring inte ifrån mig! Här får du! Nej, vad gör du för någonting? Där får du! Men vänta, varför blir du inte krossad för? Okej, det där var karma antar jag. Det där var den goda jätten som kom och försvarade de små personer här i världen. Okej, nu är det Attack on Titans. Vi ska slåss. Jag ska eliminera dig. Nej, hon starkare än mig. Hon är jättestark. Nej, hon sparkar iväg ens person här. Det var det värsta jag sett. Okej, vi lägger ut en bomb. Nej, sprängs den bomben. Okej, vi ska försöka slå den. Jag måste... Nej, hon är alldeles för bra för mig! Jag slog ut mig härifrån. Det här är så spännande. Okej, det är inte spännande längre. Hon bombar mig. Det gör ont där faktiskt. Det där är karma. Den fick du. Just det, nu ska jag gå och äta upp den där. Hon fejkade bara. Nej! Vänta, hur kan han vara extra stor? Vänta. Vad händer om man är... en jätte, men man skalar upp sig själv till 15. Kolla! Nu ska... Nej! Kolla, jag är mycket större än henne nu! Fast hon är fortfarande bättre än mig. Kolla, den åker uppåt! Försök få tag på mig nu då, Alice! Vänta, vad händer med dig? Är det karma eller? Är det karma vi ser? Vänta, vad gör du för någonting? Hon flyger runt som en liten igelkott i rymden ungefär. Vänta, hur funkar den här makapärlen egentligen? Varför kan jag stå här fortfarande? Kan jag stampa på den? Ner med dig! Nej, jag ska inte ner! Nej! Okej, det här var inte bra. Vi är i minfältet. Okej, jag dog. Jag kan se mitt hus härifrån! Ursäkta mig. Jag vill bara störa i videon. Så mina vänner, det var fantastiskt kul att spela in den här videon. Like a Hellcat.